nu håller vi i blocket. Drar vi tillbaka den här, då händer ingenting. För att den här måste vi få bort. Den som är framför. Ja. Men den försvinner så fort vi drar tillbaka de mot sidan. Så då hänger det blocket med också. Men... Fan. Och jag hatar sånt här. Men den här, vänta, det här blocket som är här, den här pistongrejen. Mm. På något sätt ska vi flytta den åt höger. Så att de två kan flyttas dit och trycka ner den där. Tror eller? Jag tror mer det är typ att det här sandblocket ska vi försöka hålla kvar där. Och antagligen ska vi dra det sandblocket runt och sen göra så att det blir draget av de här pisterna till rätt plats. Eller att det ska gå raka vägen här och att det är själva den pisten i mitten som vi ska dra runt. Ingen aning. Vänta. Ah, jag har ett sånt här. Nej, du får... Vi testar oss fram. Okej. Vad händer nu? Jo, jag vet hur det är. Inte den. Okej. Nu? Nope, absolut inte. Nu? Den, ja. Okej. Och sen... Ska jag dra tillbaka den? Nej. Okej. Den ska vara. Nu? Nej. Nu? Nope. Där, ja. Okej. Och nu ska du dra den lilla grejen. Ska jag dra upp den igen? Nej. En annan du ska dra den. Ja. Inte den. Den? Nope. Den här? Nope. Nu? Nope. Nu? Nope. Nu! Det var den sista, tror jag. Nej. Vad fan? Nu! Ja, den ja. Och den ska du dra tillbaka nu. Så. Så. Och nu ska du trycka på den du tryckte innan. Innan du tryckte på den. Jag minns inte vilken du var. Inte den. Nej. Okej, nu måste du trycka på den andra igen. Ja, så. Ja, så ja. Och så dra tillbaka den. Så. Okej, den. Yes, den ja. Ja. Och... den ska hållas där, och sen är det den som då ska dras. Ja, du får bara chansa vidare. Nu då? Nope. Nu? Nope, men den får du komma ihåg, för den kommer sist. Vänta, den där som är fortfarande kvar. Ja, den, nu är det rätt. Och sen drar du den du drog innan. Så? Nej, det var den du drog i precis. Aha. Så? Den ja, och så drar du igen. Då faller blocket på den. Great. Fast, eller jo, den prickar. Okej, bra. Då är den klar. Äntligen. Prima. Hur kan man komma ut här ens? Måste man gå runt. Men. Nej, förresten. Man får inte springa på den här mappen. Så att... Just det. Strör sönder. Varför inte orkar gå runt? Ja, det gör ingenting. Vi hade ändå klarat den. Den här gjordes väl typ 1.7 eller något? Ja. Yes, ja. Här får man sprinta. Ja, så länge det är bara för liksom... Ja. För att gå någonstans är det lugnt. No. No. Och sova. No. Det klarar jag. Nummer 12. Har vi kommit så... Aha. Hä? Lali, lule, lo. Okay. Ska du inte sova? Jo då, vänta. Så du lali? Jag kan inte sova. Sova, nu. Hej. 12, ja. Ah, lali, lule, lo. And now it's time to swing, baby. Because this test includes sound. Ja, då måste jag sätta på ljud här. Oh, nej, det här känner jag igen från någonting. Okej, okay. Vad är det på den här sidan? Jag tror det är ett gissningsspel som man ska gå där upp där. Jag går upp på scenen här. Uh.
Vänta, det är... Vad händer nu? Aha. Det är två pressure plates här. Jag tror jag känner igen detta från typ Jogs Cast eller någonting. Så jag tror att det är, du ska trycka på en knapp där uppe eller någonting. Som spelar upp en melodi och så ska jag spela den melodin på de här knapparna. Okej, lyssna nu. Jag hör ingenting, vänta jag måste hugga här ganska grovt. Jag har nästan inget ljud på oss. Okej nu. Jag hör ingenting. Nej. Vänta, ställ dig på en pressure plate här. Ja, vi båda måste. Nu aktiverar vi den tror jag. Ja, så. Nu börjar det låta. Okej. Okay. Okej. Okay. Ding, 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 ding. Okej, jag försöker. Ding. Vänta, det borde vara. Dun, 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 dun. Var det? Nej, ding, ding. Vänta, då blir det. Ja! Var det rätt? Var det? Nej, det sista ska jag sluta med en ljuston. Ja, men det var det jag gjorde första gången. Ja. Så, ja. Okay. Nej, ljusare. Nej, alltså den är redan uppe ändå. Jaha. Ding, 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 ding. Great. Oh yeah. Boop. Så. Bam. Nummer 13. Hur många sådana här test ger? If you have a triskaidekaphobia, don't turn around. Okej, ska jag upp här, obviously. Men frågan är vad som finns där uppe. Får vi se. Jag gillar att se grejer. Oavsikt. Fick man bränna woodblock? Eller var det bam, det var en skylt på? Jag vet inte. Okej, jag gissar på att man får det. Jag kommer inte ihåg. Det är ju självklart anledningen. Ja. Så. Tar du bort det också? Ja, vad fan. Okej, det är spakar. Vi drar i alla då. Ja. Har du rattat den där borta? Alltså. Yes. Alla är dragna. Nej, vi stängde av vattnet på två sidor. Ja. Vadå, är de andra eller de här dragna fel? Är alla dragna? Alla är dragna. För jag drog de här två. Jag drog de här två och du drog. Ja. Okej, då ska vi vänta. Nej. Nej, dra den igen. Så det ska jag dra här. Vad händer där? Nu försvann den här sidan. Bara? Men då har jag dragit den här. Nu försvann den sidan. Då kommer du dra i dina. Då kommer den sidan tillbaka. Ja. Vänta, vad gjorde den här? Den drar tillbaka allt. Det är någon speciell kombination. Okej, det är den här borta. Här är ett spindelnät. Har det någonting med det att göra kanske? Så, nu. Här, försvann. Yes. Gött. Och då kan vi bränna det där. Japp. Oop. Oj. Så. Hej. Ja. Jo. Vad öppnas? Det öppnar den. Ja, åh. Åh.
Min tändare. Ah, jag har inte upp. Den är min nu. Nej, vänta. Jo. Men upp. Så. Jag vet inte var jag fick den här från. Jag vet var du fick den här från. Jag vet inte. Ska du inte sova? Nej. Jag kommer inte dö ändå. Nej, vad för säkert skull. Vad händer nu? 14. Okej. Någonting har sent. Nej. Jo, du öppnar sådana här grejer. Nu är det rött. Ah. Nu är det grön. Ja, men nu var du... Du måste gå i när det är grönt. Jaha. Nu förstör du allting. Nu. Ställ dig på dem här igen. Måste man resetta det kanske? Här står ja, du öppnar rätt portarna. Gör du? Ja. Jaha, så nu måste man... Ja, men vi får inte springa över här. Oj, just det. Förlåt. Men stängs de om vi går på dem? Ja, det gör de. Men kom hit då. Nej, vad fan. Jag kommer inte ut igen. Ja, du failar nu. Vänta. Var går du någonstans nu? Det finns... Jaha! Vänta. Om man failar så kan man bara gå runt. Vänta, jag ska kolla om det finns något mer här. Ja, men gå runt bara. Vi kommer ändå komma in där sen. Okej, vänta. Så. Kolla. Så står på våra knappar. Okej, okay. Nu får vi bara gå på det gröna. Så. Oops. Så! Yes. Duktig är vi. Mm. Varför tog du den så här nu? Just det, fan. It's time. Nej, det är inte nåt. Okej, 15. Det har vi sett 15 000. Jaha. Jag är så himla trött att jag måste sova mellan varenda test. Fetto. Åh, är det sånt här? Oh. Bra att jag antänder. Oops. Jag ska alltid dra sönder allting. Och det är ett hål här. Åh. Oh. Åh. Alltså jag fick inte hoppa. Här var det. Ja. Här var det ett hål. Där. Här finns en knapp. Vi måste vänta, båda trycka samtidigt. Vänta, jag ska bara vara ner här. Alltså, man förstår hur banan är nu. Att det, alla de hålen är bara till för ifall man inte klarar det. Hallå, kom hit. Nej, varför då? Ner i hålet. Varför då? Just do it. Är det ett hål här? The cake is a lie. Var det meningen att vi skulle ner i hålet? Ingen aning. Nej, men tagit sönder ändå. Okej, nu kör vi. Tror du går att klara nu? Vad är det mer vi skulle komma in? Nej, jag tror den bara var där för... Skojskull. Ja.
Okej, då kör vi. Okej. Nej, fan. Tänk vad du inte får springa. Just det. Jag råkar också springa. Vad konstigt det känns. Gud, dåligt kommer vara. Men vad? Nej.